74 74 74 Nešto zamoliti. Be om något. Be om något. Možete li mi podrezati kosu? Kan ni klippa mitt hår? Kan ni klippa mitt hår? Ne prekratko, molim. Inte för kort, tack. Inte för kort, tack. Malo kraće, molim. Lite kortare, tack. Lite kortare, tack. Možete li razviti fotografije? Kan ni framkalla korten? Kan ni framkalla korten? Fotografije su na CD-u. Fotona är på CD:n. Fotona är på CD:n. Fotografie su u kameri. Fotona är i kameran. Fotona är i kameran. Možete li popraviti sat? Kan ni reparera klockan? Kan ni reparera klockan? Staklo je polomljeno. Glaset är sönder. Glaset är sönder. Batterija je prazna. Batteriet är slut. Batteriet är slut. Možete li oglačati košulju? Kan ni stryka skjortan? Kan ni stryka skjortan? Možete li očistiti hlače? Kan ni göra rent byxorna? Kan ni göra rent byxorna? Možete li popraviti cipele? Kan ni reparera skorna? Kan ni reparera skorna? Možete li mi dati vatre? Kan ni ge mig eld? Kan ni ge mig eld? Imate li šibice ili upaljač? Har ni tändstickor eller en tändare? Har ni tändstickor eller en tändare? Imate li pepeljaru? Har ni en askkopp? Har ni en askkopp? Pušite li cigare? Röker ni cigarr? Röker ni cigarr? Pušite li cigarete? Röker ni cigaretter? Röker ni cigaretter? Pušite li lulu? Röker ni pipa? Röker ni pipa?